Yeah, I doubted down myself, and I'm too proud to ask for help. When you see me beside myself, I don't have to explain it, baby. Yeah, I'm over picking fights and trying to mend it with the high. Nu får det vara så att jag kan få känna på roderna. Oj. Titta, de rör ju på sig. Ja. Oh. Vad fina. Check, flaps. Du med radio, Sigrid Erik Lundvik, Lundvik Zäta, i flinkubben, avser taxa ut bana 29. Okay. Vänster för start. Trafikfråga. Och där kommer fågel. Där kom fågel. Där kom fågeln. 60 minuter upp era. Jävlar. Det här var fågeln. Nej, jag känner mig trygg när du håller i spaken, Johan. Ja, det är bra det. Jävlar. Ja, inte lika stadigt som en skjutet i sjön. Nej. Fy fan, vad coolt. 2154. Derek och Lima, Lima 2. Vad är det som vi ser på andra sidan vattnet där? Det är Danmark. Är det Danmark? Ja. Är det så nära? Ja, det är skitnära. Vi kan svänga förbi där också. Jävlar! Jävlar. Ja. Ja. Vi svänger mot solen. Ska vi kunna ta ner kameran där då? Jag ska ta bild. Säger du? Säg det igen. Säg det till kameran. Ta ner kameran. Stäng av kameran! Stäng av kameran! Jävlar! Ja, där ser man tomtgränsen. Där har de inte bygglov för. Kristoffer. Vad var Zäta på svenska? Det är Zäta. Det är Zäta. Ja. Det var inte att jag bara sa Zäta, utan det är Zäta. Det fanns inte så många svenska ord att välja på, kanske? Nej, egentligen ska man göra herrnamn eller killnamn. Men jag vet inte... Någon typ... Xerxes. Zlatan. Ja, Xerxes. Det är också. Zlatan. Eller Gunther. Vad sa du? Man kunde ju ha Zlatan kanske på Z då. Ludvig Zlatan.